Hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag så kommer jag göra en liten annorlunda video. Och det är att jag har då byggt det här huset. Ni kanske redan har sett när jag byggde det huset på kanalen. Och det är liksom, ja, här är ett hus, här är ett hus, här är ett hus och här är ett hus. Och de kan inte komma in till varandra och de kan inte komma ut. De har liksom en liten trädgård som ni kan se så här och vara på. Och lite olika aktiviteter. Varje av de här hushållen, de har typ exakt samma grejer. Det kan vara lite olika dekorationsobjekt och sånt där. Och de har lite olika färger och former och så. Men annars så har de liksom likadana objekt. Och det jag tänkte göra i den här videon, det är att vi ska kolla vad simmar gör när man inte styr dem. Och därför tänkte jag också att vi ska ha liksom flera olika. För då kan man se ifall alla simmar kommer göra ungefär lika. Eller om de kommer göra olika och sådär. Och jag tänker att det kan bli spännande. För i alla fall jag har undrat vad simmarna gör. Om man bara låter dem vara. Så ni kan se att det tar ett tag för alla att gå iväg och göra någonting. Men snart har alla gått iväg. De sätter sig vid tvn. De här står och pratar i köket. En på toa, en spelar dator och en kollar på tv. Och jag har gjort så att liksom alla är gifta med varandra, eller om man ska säga. De här två är gifta, de två är gifta, de här två är gifta och de här två är gifta. Så de har liksom samma relationer till varandra. Om ni förstår vad jag menar. Och jag tycker helt enkelt att det ska bli lite kul. Jag kommer väl snabbspola ganska mycket, så ska vi bara se vad de gör. Om de kommer lära sig saker eller om de bara kommer göra som de tycker är kul. Det blir såklart om de lagar mat så lär de ju sig det och så. Men jag vet inte om simmar typ, om de börjar gå till den här plantan och lära sig planteringsgrejer av sig själva. Det känns som att de mest bara tar hand om sina behov typ. Och jag har laddat ner alla de här simmarna från galleriet. Och nu såg jag att han här till exempel har ett jobb. Så jag ska bara ta bort det jobbet. Vi ska se. För han kommer ju inte kunna gå till jobbet eftersom de är inlåsta. Och anledningen till att de är inlåsta, det är väl för att inte... Annars kommer ju typ alla sova i fel rum och sånt där. Och de kan inte komma fram till någonting. Jag såg inte vad det var han tänkte göra. Det är flera som liksom går ut samtidigt och inte kan göra någonting här ute. Jag ska bara klicka lite så här, för jag vill bara se vad det är som inte funkar. Som jag då har ställt för nära. Blanda drink. Eller det kan ju ha varit att de inte kunde hoppa i den här, kanske. Ska se. Okej, nu verkar de kunna göra allting. Då vet jag inte riktigt vad det var de inte kunde göra här ute. Men det verkar vara okej. Då ska jag bara se till att ta bort hans jobb, så får vi se ifall det är några flera som har jobb sen. Så. Ingen jobb. Jag vet inte varför han är. Jag hoppas att inte de har en massa färdiga färdigheter. Yes. Han här hade väldigt många färdigheter, men det är bara level 1 på allting. Så jag tror att det är saker han har fått när han har varit här inne. Men det är många som gör massa mat. Vi ska se vad de gör mer. De kanske börjar bli lite trötta snart, så då kommer de väl vilja sova och sånt där. Och de bara sitter där bredvid varandra och äter. Varför har ni gjort så många måltider? Ni har nog serverat en måltid.
Jag skulle kunna dra in den i kylen åt dem, men jag antar att jag inte kommer göra det. De har också serverat måltid. Har hon gjort det? Ja, jag kan inte se det än. Men de flesta verkar servera måltid automatiskt och det är ganska nice. Jag trodde typ att simmarna bara brukar göra en måltid åt sig själva ifall man inte så åt dem. Varför står du här och bara glor? Jag vill att ni ska göra mycket liksom roliga saker. Han bara, Gjorde du bara ett? Ja, hon gjorde bara ett mål. Så jag antar att det blir lite olika hur många mål de bestämmer sig för att göra. Jag vet inte om det här kommer bli en sån intressant video. Det känns som att simman inte vill göra så himla mycket. Men jag tänkte att det kunde vara kul. Men det är snart natt så jag tänker att jag kan pausa lite. Och sen kommer vi tillbaks i morgondagen. Så det är lite simmar som har börjat vakna upp menar jag. Och man märker ju att de gör någonting. Och sen står de gärna helt stilla ett tag och gör ingenting. Men jag antar att det är för att det ska vara lättare att spela. För om de hade liksom gått och gjort jättemycket saker hela tiden så hade det nog blivit ganska svårt att spela. Vi får helt enkelt se vad de kommer hitta på. Jag tänkte att ni kanske vill se lite vad varje sim har för egenskaper och sånt där. Vi kan börja med han här. Och han har kommit några dagar här också. Han är geni, romantisk, utåtriktad och grubblare. Vi ska se vad han har för ambition. Storsäljande författare. Han skulle ju kunna börja liksom skriva böcker och sånt av sig själv. Men jag tror inte att simmarna brukar göra sånt själva. Sen har vi nästa. Hon är kreativ, utåtriktad, familjeorienterad, smakens kärna. Och hon vill bli en mästerkock. Så vi får se ifall hon kommer laga mycket måltider kanske. Det vore väl ganska passande. Nästa är munter, musikälskare, aktiv och hög metabolism. Vi har fått räkningar. Ofta brukar man få räkningar så fort. Det här är liksom första dagen de bor i huset. Det var väldigt dyra räkningar. Jag har nog aldrig varit med om så dyra räkningar. Men det är väl för att tomten är värd ganska mycket. I alla fall. Han är munter, musikälskare, aktiv och hög metabolism. Han vill bli en bodybuilder och han kan ju enkelt liksom börja träna mycket här inne. Jag tror att aktiva simmar brukar gå runt och träna och de har ju liksom lite springband, de har poolen och sånt där. Så de kan absolut börja träna. Nästa är bokmal, musikälskare, konstälskare och grubblare. Och hon vill bli en extraordinär målare. Jag har inte satt in något målarstativ. Men jag skulle ju kunna ställa in det så kanske hon skulle börja måla. Jag vet dock inte om de kan ta bort tavlorna själva sen. Oj. Råkar jag åka iväg jättelångt. Och nu kommer de och ska liksom hälsa dem välkomna till biblioteket. De kommer bli så arga för att ingen släpper in dem. Nästa är självsäker, musikälskare, munter och sällskapssjuk. Och hon har ambitionen festprisse. Det blir tyvärr lite svårt för henne att ha flera vänner för hon kan inte prata med någon annan sim. Det skulle vara kul om de kunde gå ut på gatan också, men jag vill ju inte att de ska kunna komma in i varandras hus och sånt där. Och man kan ju låsa dörren för alla utom en person, men de är ju liksom två i varje hus, så jag vet inte riktigt hur jag skulle göra. Men sen har vi nästa. Han är romantisk, brosim, självsäker och hemmaplan. Och han är en infödd stadsbo. Tyvärr så får inte han bo i en lägenhet, stackaren. Och så har vi nästa. Utåtriktad, brosim, pliktotrogen, förförisk. Han kommer inte kunna vara pliktotrogen i alla fall för han bor med en person. Serieromantiker. Ska vi se nästa. Dansmaskin, brosim, musikälskare, hög metabolism. Och han vill också bli en bodybuilder. Så han skulle kanske kunna klara det här inne. Nej, träna på en gymlokal tyvärr. Han kan inte klara sin ambition heller. Jag antar att det kanske inte är någon ambition man kan klara om man bara är hemma med simman.
De kommer ju inte kunna skaffa barn heller för de är redan fullt, ja, fullt med människor och eller fullt med simmar. Och jag tror inte att simmarna brukar gå och skaffa barn bara så där heller utan att man gör någonting. Nu har inte jag kollat på simmarna på ett tag eftersom att jag har läst allas egenskaper och så, men jag tror att de kan göra romantiska handlingar själv, men jag har inte sett någon som har gjort någonting romantiskt. Han har i alla fall blandat sig en drink, tror jag. De kollar på väldigt mycket tv. Och, alltså ja, det är tråkigt när de bara står så här. Men som sagt så tror jag att det är för att man ska kunna spela dem enkelt. Jag tänker att jag ska bara ställa in brevlådan i någons hus så att vi kan betala räkningar. Och så kan jag sätta in målarstativ kanske. Ska se. Vi kan sätta det här. Nu kommer inte jag ihåg vem det var som ville måla. Jag undrar om vi kan få plats. Här kanske vi kan ställa det. Så kan alla få ett varsitt målarstativ. Jag vet att det inte heter stativ, det heter väl målarstaffli, ja precis. Men av någon anledning så är jag så van att säga målarstativ så jag fortsätter bara att göra det. Jag vet inte var jag har fått det ifrån, men det är väl det att stativ och staffli är ganska lika ord. Så ja, bara man säger fel någon gång och sen är man van med det, typ. Betala räkningar. Ja, alltså det är så sjukt. Men jag brukar aldrig bo i så här jättestora hus utan jag brukar ofta ha mindre hus. Så det var kanske därför jag blev så chockad över att det är så himla dyrt. Så nu är i alla fall räkningarna betalda. Jag kan ju kolla igenom lite ifall de har fått lite färdigheter på någon liksom bättre nivå. Matlagning kommer de ju såklart få bättre för det måste de hålla på med. TV-spel är väl säkert sånt som de också gör. Då ska vi se. Han har fått lite olika. Man säger i alla fall att simma gör inte precis lika. Hon har bara i matlagning. Det måste vara svårt att bara få en eftersom att man får det av mycket olika grejer. Och han här har typ jättemånga. Fast ja, jag tröcker på att han skulle liksom träna på den här mattan. Så det är nog därför han har lite fler kanske. Vad gör ni alla simmarna? Den här toaletten ser, nej, de såg inte smutsig ut. Det var bara från avstånd. De är inte så duktiga på att ta undan disken efter sig. Det står liksom gammal mat och ruttnar och så. Men jag tänker att jag kanske ska snabbspola några dagar. Så får vi se hur mycket som har hänt då. Och jag ville bara visa er att simmarna har börjat gjort lite romantiska grejer av sig själva. Och de har till och med myspis själva. Jag vet inte om jag sett det någon gång tidigare, men jag har inte heller låtit simmarna springa runt och göra vad de vill. Men ja, jag ska fortsätta med att inte spela in i några simdagar, så får vi komma tillbaka och se hur mycket som har hänt då. Åh gud, alltså det har inte ens gått speciellt lång tid och de här har redan startat en eld i spisen och ja, jag kommer inte styra dem alls, så det känns som att typ hela huset kommer börja brinna upp nu. Jag vet inte varför simmar ska ha så lätt för att bränna spisen. De har liksom ett brandalarm men de gör ingenting. Så jag vet inte ifall alla möbler bara... Ja, jag tror att alla möbler kommer fortsätta brännas upp. Jag tycker så synd om de simmarna i de andra husen. Ja, ifall det är så att deras hus också börjar brinna upp. Alla verkar springa ut så det känns ju som att de har fått reda på elden. Men de här springer inte ut. Ja, alla vet om elden. Men jag liksom hade tänkt att jag skulle liksom snabbspola typ fram en vecka och visa er vad som har hänt då. För jag antar att de har hunnit gjort ganska mycket på en vecka. Men alla kanske hinner dö innan dess. Det är helt sjukt att de inte gör någonting. De borde liksom ändå vara inställda på att om det börjar brinna så släcker de elden. Vi får se vad som händer. Det kan ju vara typ bara det här brinner upp och sen att det slutar brinna. Men då har de inget kök så då kommer de svälta ihjäl istället. Det var inte meningen att det skulle bli någon sorts sån här överlevnadschallenge. Men det kanske blir det ändå. Ja, nu börjar till och med stolarna brinna. Jag vet inte om det kommer nå hit. Det nådde till tavlan.
Men väggarna verkar inte kunna brinna. Och det är väl bra det. Vi är konstigt att den här hörnan här inte har brunnit upp. Väldigt spänd. Undrar om alla andra står utanför fortfarande. Ja. De vågar inte gå in. Jag vet inte hur de här ska få mat nu. De kanske blir mätt av att dricka saker i baren. Och då börjar sprida sig utanpå också. Undrar om det syns på väggarna. Nej, det gör det inte. Tur att det inte spred sig in i badrummet i alla fall. Det hade det ju kunnat gjort. Nu är det bara utanpå det brinner och jag tror att det kommer släcka snart. Men man vet ju aldrig, det skulle ju kunna börja spridas in i badrummet eller någonting igen. Det liksom släcks men så börjar det tändas en ny. Tänk om den här sprids in typ i tv-rummet och den här i badrummet. Det verkar vara ganska lugnt i badrummet än så länge, men ni ser ju här. Och de fortfarande bara står där. Han kissar på sig. Och ser om han kommer städa upp där. Jag vet inte hur lång tid, nu slutar den där brinna. Den brinner bara här borta. Jag vet inte om den kommer kunna spridas in i huset eller om den kommer bara brinna här ute. Jag känner att jag måste dokumentera det här tills elden slutar. Och det är väl simmar som går förbi på gatan också och bara... What the fuck? Det är synd att brandmännen inte kommer, för då hade ju brandmännen kommit och släckt där på utsidan. Nu vet jag inte om det någonsin kommer släckas. Kolla, den har börjat spridits in igen, så den här träningsapparaten har typ brunnit upp. Men det känns som att den elden har kommit ut igen sen efter det. Men den liksom, ja, ni kan ju se, den sprider sig runt hela huset och ingen av simmarna gör någonting medan det brinner. De liksom, ni kan ju se, de bara står och de kissar på sig och allting. Jag fattar inte varför de inte gör någonting. Dumma simmar, de förstör mina videos genom att starta en eld. Det känns ju som att den här elden bara kommer fortsätta spridas till typ alla hus har brunnit upp eller någonting. Men jag ska väl pausa en stund och så kommer jag uppdatera er lite senare. Okej, nu är det completely kaos här inne, kolla. Hon kommer brinna upp när som helst. All eld har kommit inomhus igen. Det känns som att elden inte försvinner om man inte släcker den. Och simmarna släcker inte den. Så jag kan inte göra så mycket. Hon liksom, alltså att hon inte ens springer iväg. Jag förstår ingenting. Och han står där och glor. Han kommer bli mycket ledsen snart när hon brinner upp. Han känner sig väldigt ensam. Han ska bara veta hur ensam han är när hon dör. För att han inte har räddat henne. Liksom dumma simmare, jag tror det var han som startade elden. Var du tvungen att starta elden så att min lilla video blev något jag inte hade tänkt att den skulle bli? Men jag vet inte, det blir väldigt händelserikt i alla fall ifall elden dödar alla simmar. Så det kanske är kul att kolla på. Jag vill typ att elden ska sluta brinna för jag vill liksom hinna se vad de här andra simmarna kommer göra. Alla stinker, det är säkert fler som har kissat på sig. Ja. Men jag antar att jag ska vara här. Varför brinner hon inte upp? Liksom elden har varit här jättelänge. Jag kan ju lova ifall det här hade varit typ en vanlig familj jag spelade med. Så hade hon börjat brinna upp för länge sedan. Ja. Vi får helt enkelt se ifall hon kommer brinna eller inte. Nu slutar det brinna här borta. Det sprider sig till soffan. Hon lever dock. Varför lever du? Hon kanske är en häxa eller någonting eftersom att hon inte brinner upp. Eller häxor brinner väl upp. Jag vet inte vad det är för något som skulle klara sig från att inte brinna upp. Nu är det bara 3 eldgrejer kvar. Men nu blev det 4. Jag är liksom alltid hoppfull om att elden kanske slutar brinna. De här, alltså skulle den sluta brinna här inne så kommer de dö snart ändå. För de kan inte ge mat. Så det är liksom synd om det ska sprida sig till alla andras lägenheter också. Ja, jag ska inte klicka i att hon ska släcka den. Nu börjar det brinna iväg åt hans håll också. Nu brinner det riktigt ordentligt här inne. Alltså gud, tänk att vara i det här huset. Gud. Men jag tänker att jag pausar en stund och så kommer jag tillbaka lite senare. Så herregud, nu har det spridits in i nästa lägenhet. Det här kommer nog sluta med att alla dör av typ svält. För elden kommer nog bara fortsätta spridas vidare. Jag blir så irriterad för att simman inte gör någonting. Varför står ni bara där?
Jag vet inte om jag kanske borde släcka den, för det känns så här värdelöst om alla kommer brinna upp. Det tar ju ganska lång tid för dem. Alltid så svåra beslut. Jag tänker att jag gör så att de släcker den här. Han bara, panik, jag måste släcka. Ska du fortsätta släcka där? Ja, det släcktes där av sig själv. Deras dusch har försvunnit. Jag stoppar den inte i den här lägenheten där den började, men jag vill liksom inte att alla simmarna i det här huset ska sluta på samma sätt. Men tyvärr, de här är ganska körda redan. Jag vet inte om jag kanske ska stoppa elden ändå, eftersom att ingen sim gör någonting, så man kan ju liksom inte se vad de hittar på själva. Vi vet i alla fall att om man lämnar simmar ensamma så kommer de bränna upp hela huset. Det vet vi, så det är säkert. Jag tänker att, alltså hade det inte varit för att de andra står helt stilla så hade jag nog inte brytt mig. Men eftersom att de gör det så kommer jag låta han släcka elden. Oj, nu tog jag ju något fel. Här. Så, spring och släck elden. Oj, varnar det? Ja, det varnar det alla hus till och med. Och de här har hållit på och lagat någonting. Tänk om det också hade börjat brunnit bara för att de har glömt det på spisen. Oj, vem är det som bor här då? Men det är ju du. Släck. Äntligen. Så. Nu brinner det dock på utsidan igen och vi kan ju inte riktigt få bukt med elden på utsidan tyvärr. Ja, nu klarar han sig i alla fall. Åh! Fick vi typ 7000? Ja, det var ganska mycket som brann upp. Vi får helt enkelt se hur de klarar sig nu utan kylskåp och utan dusch. Utan toalett. De kan ju tvättas i handfatet, de kan typ dricka kaffe och dricka drinkar. Jag vet dock inte om de kommer överleva på det, men det kan ju bli spännande att se. Tyvärr så kan inte de här laga någon mat heller. Alla mår svindåligt som ni kan se. På grund av branden. Så det kommer nog ta ett tag innan de börjar må bra igen. Varför går du inte på toa då när du är så kissnödig? Jag vet inte. Vad har hänt när elden förstörde hela ordningen i alla hus? Det kommer nog ta ett tag, men de kommer nog börja må bättre. Mest spännande är ju de här. Alltså kolla, han är så nära på att dö. Det är ju helt sjukt. Han måste ju verkligen typ så här äta och sånt om han ska kunna överleva och sova. Hur är det? Vilken tjej är det som bor här inne då? Är det hon? Nej, vem är det som bor här inne? Just det, det är hon. Hon mår också väldigt dåligt, så vi får helt enkelt se. Ja, hunger kan i alla fall gå upp av kaffe, så jag antar att de kommer typ dricka jättemycket så att de inte hinner svälta ihjäl på något sätt. Ja, nu går han äntligen på toa. Han får fortsätta med sin sallad sen. Jag undrar om de någonsin kommer städa upp, liksom. Vad är det här? Fullt med gammal mat och gammal kaffe. De får helt enkelt leva med att vissa saker har brunnit upp. Vi får se om det är någon mer som kommer starta någon eld. Spännande att se om de här två kommer överleva. Men jag tänker att jag snabbspolar lite till och så kommer jag tillbaka senare och uppdaterar er. Så jag är tillbaka nu lite senare och det har inte hänt så himla mycket. Ni ser, alltså det känns som att om inte han gör någonting åt hur han mår så kommer han typ dö när som helst. Jag fattar inte varför de inte bara typ går och sover tills att de är pigga. Det känns som under dagen när de ska sova, då går de bara och tar typ en sån här tupplur. Men jag kom på en sak att anledningen till att det är så himla stökigt, det kan ju vara för att de inte har någon papperskorg. Så jag tänkte att jag ska ställa in en sån här stor tunna, soptunna på varje tomt så att de kan kasta saker också. Då ska vi se om jag kan hitta här. Så då ställer jag bara in en sån här borta. De här har jag lite mer fullt eftersom att de har brevlådan också, men det ska väl få plats sådär ja, ändå. Så får vi se om de börjar städa lite, det skulle ju verkligen behövas. Kolla i den här lägenheten, jag tror att de har försökt att kasta de här grejerna och därför är det så stort nu. Gud, nu har han kissat på sig igen, men han har ju såklart ingen toa så det blir svårt att inte kissa på sig.
Stackarn. Jag tänkte att vi ska gå igenom lite hur alla mår och om de har fått nya egenskaper. Han här håller typ på och dör, känns det som. Jag vet inte riktigt hur dåligt han måste må för att dö, men det är ju liksom inte långt tid kvar i alla fall. Han måste liksom sova och äta. Sen har vi henne. Hon, ja, hyfsat bra. De här har ju inte heller någon dusch, för den har också brunnit upp. Så det är förmodligen därför hon är så smutsig. Jag vet inte varför hon är hungrig, för hon kan ju lätt ta någonting ifrån kylskåpet. Så hon har ingen ursäkt där. Så har vi nästa person, mår ganska bra, behöver typ ta en dusch. Ja, han bor också i den här lägenheten. Och de är lite romantiska mot varandra här. Så gulligt. Men ja, duschen har försvårat lite för dem. Sen har vi nästa. Hon mår lite sådär, får hon bara liksom sova. Typ om hon sover nu och sen går hon och äter när hon vaknar och sen går hon och sover för natten, så kommer hon må ganska bra sen. Hon här bor ju också i den första lägenheten, så det är såklart inte så konstigt. Men hon mår i alla fall mycket bättre än killen. Jag blev så förvånad. Han här mår ju jättebra. Han är duktig på att ta hand om sig själv. Samma med han här, jätteduktig. Och han här. Det är liksom tre stycken killar som är jättebra på att ta hand om sig själva. Hon här är nog... Alltså bara hon sover och äter så kommer hon också må ganska bra. Så hon är inte så långt efter. Jag tänkte att vi ska gå igenom allas färdigheter också. Det har inte gått jättemånga dagar. Jag antar att jag började spela på söndagen, men jag är inte helt säker. Eller så var det på måndagen. Och nu är det torsdagen. Så det har inte gått jättelång tid, men... De har liksom fått nivå 1 på många grejer, men de har inte tränat så mycket mer på färdigheter. Vissa har nivå 2, men de flesta har bara nivå 1. Så det beror väl på lite vad de har gjort och sånt där. Han står bara sådär. Men ja, det känns som att det inte kommer hända så mycket mer än vad det har gjort. De kommer ju såklart sakta få bättre färdigheter, men det är inte direkt så att de övar mycket på någonting. Så jag tänker att det här får vara slutet för den här videon. Ni får gärna kommentera ifall ni har gjort någonting liknande det här någon gång och vad era simmar gjorde då. Och sen, jag tänker att jag ska göra en till sån här video liknande, men då kommer jag ha en familj i bara ett hus som kan springa liksom fritt hur de vill. De kan springa och jobba och sånt där. För då tänker jag, då kanske det händer lite mer saker. Och det kan vara kul att prova på det med. Men jag hoppas att ni gillar den här videon, så ses vi snart igen. Hejdå!